Miranda Fristadius och kommer från UARK, alltså Uppsala akademiska ridklubb. Vad är din roll här under helgen? Ja, jag är ordförande i ridklubben då och jag skulle väl kunna titulera mig lagledare. Och idag rider inte jag, jag rider dressyren imorgon. Så att mitt jobb idag är att peppa alla och se att alla har koll på läget helt enkelt. Har du varit med i student-SM i ridsport eller något annat student-SM för den delen förut? Jag har varit med förra året, var jag med på dressyren när det var i Stockholm. Så det är ju det roligaste man kan göra i hästväg och studentväg, tycker jag. Du har bara bra erfarenheter från studentessen. Oh ja. Det är den bästa helgen, brukar jag säga. När jag försöker sälja in det till andra så brukar jag säga att det är det bästa ni kan vara med på. Jag hörde er sjunga och heja på era lagkamrater här borta och jag såg även att ni sjöng för andra lag och jag har sett lite maskotar här under dagen. Hur viktigt är det med en bra föreningssammanhållning under en sån här dag eller en sån här helg? Men det är ju A och O, det är ju på något sätt hur man får en klubb att växa, tycker jag, den här sammanhållningen. Och även för studentridsporten är ju inte så jättestor, så att det är roligt att man har den här gemenskapen där alla kan vara tillsammans helt enkelt. Avslutningsvis då, om du får skicka en hälsning till någon som inte har varit med i student-SM i ridsport men är ryttare, vad skulle det då vara? Alla ska prova på det, absolut. Man har ingenting att förlora på det och det är kul. Alltså det är det roligaste man kan göra, som jag har sagt hur många gånger som helst, men absolut, testa på bara. Anna-Lena Johansson, kallas oftast för Arne och kommer från Lunds studentryttare, Lars. Berätta, hur har det gått här under helgen? Vi körde hoppning här under gårdagen. Ja, men det har gått rätt så bra. Jag måste säga att jag har haft väldigt flyt med de hästarna jag har fått. Det har varit väldigt trevliga hästar och de har passat mig. Och sen fick jag lite revansch. Jag har varit med här en gång innan i Linkan och då red jag innan startsignal och blev utsluten. Så det var rätt så skönt att komma tillbaka. Och detta är eventuellt mitt sista SM, så nu avslutar vi på topp. Så hur känns det att få avsluta kanske student-SM-ridningen, eller din karriär där i alla fall, med att vinna hoppningen? Nej, det känns rätt fantastiskt. Jag funderar på om jag skulle vara med en sista gång nästa år, men nu vet du fan, nu kan det ju bara bli sämre. Du kan ju inte bli bättre. Men man kanske ska avsluta på topp? Ja, men det ska man. Vad är det som är så roligt med just student-SM i ridsport? Ja, alltså för mig så tycker jag, dels så tycker jag det är väldigt kul för mig, jag tävlar inte i hästridning precis annars. Och då är det så roligt att komma till en sån här tävling för att du behöver inte vara proffs. Alltså, det finns ju de som är superduktiga, eller som tävlar mycket. Men det är så himla spelar roll vilken häst du får och hur det går, vilken ordning man får. Sen är det så himla roligt för att det finns så många tävlingar man åker på och så får man inte heja. Och jag älskar ju att heja. Ja, jag har säkert siktat på Hejaklackspriset i år då. Har gjort det några år redan. Men i år hoppas jag på det. Det låter bra. Du är stort grattis, så får vi se om vi ser det i framtiden. Tack så mycket!